God morgon! För en liten stund sen så släppte bostadsutvecklaren Bonava sin rapport för det tredje kvartalet. Vi såg lägre intäkter jämfört med föregående år och ett negativt ebit. För att prata mer om det här så är vi väldigt glada över att ha med Bonavas vd Peter Wallin med oss. God morgon Peter! God morgon! Jag tänkte att vi börjar lite grann med marknaden. Det råder ju ingen tvekan om att 2023 och 2024 har varit en utmanande marknad. Nu skriver ni i rapporten att ni ser tecken på en klar förbättring på bostadsmarknaden men att det kommer att ta tid. Vill du utveckla det lite grann? Absolut. Jag skulle även vilja lägga med 2022 därför att startskottet på det hela var ju Rysslands invasion av Ukraina i februari 2022. Tittar man på Bonavas är vår största marknad den tyska marknaden och vi kan konstatera att den marknaden som tog snabbast skada så att säga, av det nya marknadslaget, det var den svenska marknaden och den finska marknaden. Vi har naturligtvis märkt försvagningar även i Tyskland och Baltikum som är våra andra stora marknader. Men här har marknaden inte försvunnit som, som har varit fallet i, i Sverige och Finland. Eh, nu när vi har gradvis börjat se en, en förbättring av marknaden och det här började vi se tendenser till redan i fjärde kvartalet förra året men sen allt starkare under varje kvartal i år så har ju Sverige och Finland, eh, i Sverige framförallt har ju, ju sett en, en stark förbättring medan Finland fortfarande släpar lite grann efter även om det finns gryende positiva tendenser där. Tittar man då på vår största marknad, Tyskland, så, så, så ökar vi från, från en, en nivå som, som har varit lägre, men ändå okej okay om man jämför med den nordiska marknaden. Och Baltikum har en väldigt tydlig och stark förbättring. Hur förklarar den diskrepansen mellan Tyskland och Norden? för Tittar man på ekonomisk data och makrodata så är det ju helt klart så att Tyskland har det på så sätt mycket svårare än vad vi har i Norden. Vad är det som skiljer ert arbete och kanske konsumenten där jämfört med här hemma i Norden? Ja, det är en jättebra fråga. Eh, om man tittar på konsumenten i Tyskland så, nummer ett, så stoppar de in mycket mer eget kapital. De är inte lika beroende av belåning. Och i den utsträckning de lånar så lånar de eh, då till en, en mycket längre löptid. I Norden, och synnerhet i Sverige, har vi väldigt korta löptider rörlig ränta. Så att det gör ju också det att de ränteökningar som Riksbanken har gjort av sin reporänta har gett direkt effekt på, så att säga, disponibelinkomsten för hushållen. En andra skillnaden, särskillnaden, i Tyskland är också att man flyttar färre. Så när man har bestämt sig för att flytta, då flyttar man. Eh, och Man bevakar vilka områden det kommer byggas och vad man vill ha för någonting. Så att, eh, den, det är mycket stabilare marknadsförutsättningar. Om du tittar på kurvor över marknadsutvecklingen så, så är det mycket mer längre cykler i Tyskland än i Norden och synnerhet Sverige. Eh, sen kan man också säga det precis som du är inne på så ser vi ju mycket negativa toner vad det gäller tysk makro. Men om man tittar på den tyska marknaden så är det ett enormt upptäckt bostadsbehov. Och vi ser också i likhet med många andra marknader hur den disponibla inkomsten ökar. Den reala inkomsten ökar för hushållen och därmed ökar också möjligheterna för hushållen att, att köpa ett boende nu. Så att det, det är också viktiga parametrar i att vi ser en positiv utveckling i Tyskland också på bostadsmarknaden. Och, det har lite grann med samma sak att göra, men skuldsättningen har ju kommit ner Bonava under året som vi har sett. Eh, vad innebär det för er eh, om det nu är så att bostadsmarknaden vänder? Vad ger det er för förutsättningar? Ja, vi har jobbat väldigt målinriktat på att få ner skuldsättningen. Så att när vi kommer ner li, lite som du säger så har vi halv, mer än halverat skuldsättningen. Eh, och, eh, vi, vi ser ju ett fortsatt bra eh, läge nu i fjärde kvartalet som är vårt mest eh, intensiva kvartal och eh, störst både i resultaträkning och kassaflöde att fortsätta få ner skuldsättningen. För oss är det viktigt därför att vi måste driva upp produktionsstarterna. Och Produktionsstarterna är ju framtida affärsvolym så en lägre skuldsättning ger oss möjligheten att agera på ett flexibelt sätt med våra produktionsstarter. Och, och en följdfråga på det. Under de här åren då marknaden har vikt sedan 2022, hur har det påverkat konkurrenssituationen? Det är klart att, att i läget med väldigt låg ränta så såg vi väldigt många konkurrenter. Alla skulle in i projektutveckling av bostäder mer eller mindre och alla fick låna pengar till bra villkor. Den där situationen har ju helt förändrats så att de bolag inom projektutvecklingsbranschen som är av storhet och har volym är ju de som har klarat sig. Så det har ju skett, det har skett en, en liten rensning av marknaden. Och i Tyskland har vi dessutom sett många bolag som till skillnad från oss inte kan kontrollera sina produktionskostnader i större utsträckning. De har helt enkelt eh, fått lägga ner verksamheten eller gått i konkurs i vissa fall. Och eh, ni nämner också i rapporten det pågående besparingsprogrammet som ni har som eh, utökades för ett år sedan som ska vara fullt realiserat med jag förstått det rätt 1 januari 2025. Eh, hur går, fortlöper de planerna? Och går det bättre än väntat? Eller, och kanske till och med kommer det krävas mer? Det, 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 vi har varit väldigt tidigt på bollen här och som du säger så utökade vi det för ett år sedan och den största delen av den utökningen är kopplad då till att vi har förändrat vårt sätt att organisera oss i Tyskland. Tyskland är ett svårt jurisdiktion att jobba med när det gäller kostnadsneddragningar på grund av förankringen man måste göra med, med fack och liknande i Tyskland. Så det tar tid. Vi har gjort den största delen av den kostnadsbesparingen nu det tredje kvartalet. Så vi är stort sett i mål. Vi kommer att vara mindre bitar kvar under fjärde kvartalet, men sen har vi uppnått den här miljarden vi har pratat om i bruttobesparingar. Vi gör fortsatta anpassningar efter marknaden och även fortsatta anpassningar efter ett förändrat sätt att arbeta. Vi jobbar mycket mer med decentralisering som gör att vi kan ligga närmare marknad och kund. Så här sker det gradvisa men det är inga stora anpassningar. Vi var tidigt på bollen och det gör det att nu är vi redo att driva upp starterna och vi har en organisation som, som, som är väldigt på tårna nu. Och avslutningsvis, Peter, i kvartalet så såg vi som du nämner, fler sålda bostäder och även fler produktionsstarter. Det låter på dig som att vi kan vänta oss att den trenden kommer fortsätta att utvecklas på ett positivt sätt. Det stämmer. Vi, det dragande i produktionsstarterna är försäljningen och försäljningen fortsätter att öka och utvecklas i en positiv utveckling. Så därför så ser vi även fortsatt möjlighet att produktionsstarta. Som vi skriver i rapporten också så investerar affärerna när vi säljer hyresrätter till en Investor, den, typ, den delen av marknaden har börjat vakna till liv och vi har en stark pipeline med den typen av affärer. Peter Wallin, vd för Bonava, tusen tack för att du tog dig tid och ha en fortsatt fin dag! Tack